Hej Anne. Hej Jakob. Vad har du med dig idag? Ja, idag har jag en spännande grej. Vi är en vanlig platt-tv. Så, ny och fin. Och vad tror du att en sån här kan innehålla? Ja, det är en bra fråga. Man har ju lite idéer. För det första så är det ju själva skärmen som är uppenbar, som är stor. Men vad sitter bakom? Det slår nästan när man öppnar den här att det sitter ju inte så mycket i den. Nej, ett par små högtalare här nere. Och så har vi egentligen bara två kretskort här i. Mm. Ett logikort med lite antennbitar på. Och ett annat kort på andra sidan som ser mer ut som ett kraftkort, tror jag. Ja, just. Vi börjar med det här kortet. För det ser mest spännande ut. Du hade kraftbiten här för 230 volt ändå in. Ja, just det. Sen finns det mera, det ser ut som mera stora drosslar. Och det måste vara någon form av inverter förmodligen för att driva bakbelysningen. Mm. Och en inverter, det är då en spännings... Omvandlare som omvandlar spänningen till högre spänning istället för lägre spänning. De här undrar man ju vad det är för någonting egentligen. De sitter här och sen har de sågat ganska mycket spår i kortet också. Det ser väldigt underligt ut. Vi lossar kortet. Mm. Fiffigt, det är samma torkstorlek på de här. Man slipper ha en massa olika mejselstorlekar. Och så var det en Philips-tv med. Fast här borta kan vi se att det här är LG som har gjort det här kortet. Just det. Så Philips är mer som en integratör här. Man bygger ihop med bitar från andra leverantörer. Ja, det verkar så. Mm. Jag fortsätter skruva loss den här. Oj, det kändes som att något släppte. Men de här var ju ganska intressanta. Jag har sett hur de har gjort kontakterna. Det där var kontakter, rätt ner i. Ja, just det, för det är små metallbläck som ligger i de här svarta som var här. Väldigt enkelt för någon att bara trycka ner kortet på plats så sitter det och har kontakterat alla. Precis. Många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken. Och det kontakterar man bara i en nedtryckning. Här fanns lite ytmonterade komponenter. Men de här spåren är lite lustiga att de har skurit ut. Men det måste vara någonting för att isolera mer. Det har jag inte sett på något annat kort tidigare. Så vi lossar det andra kortet när vi ändå håller på. Vad skulle du tippa, Janne, om man tänker på uppbyggnaden av det här? Hur många lager tror vi kortet består av? De har ju varit vänliga här och lagt en liten så här lagermarkering. Där är nummer 3. Eller 3 står där, men här tror jag att lagermarkeringen är. Så det här är nog 4 kopparlager i det här. Och de har ju lagt väldigt mycket av de här höga hastighets... Ja, de snabba signalerna ligger i ytterlager. Mm. Så att det är nog 4 lager på kortet. Och 4, det känns ju nästan... Man skulle nästan tänka sig att det kunde vara ännu mera. I och med att det är så mycket små... Ja, och minnesbussarna här också som kanske kan störa väldigt mycket. Och 4 lagers, det är kanske för att hålla ner kostnaden. Ja, absolut. Ja. Man tänker på de två stora kretsarna. Den som var monterad, den satt här på andra sidan då. Ja, just det. Och det är därför vi har så mycket avkopplingskondensatorer och liknande. Här ser vi baksidan också av SCART-kontakterna. Och bara för att orientera oss lite så låg HDMI-kontakterna ungefär här nere. Och här satt den här RF-mottagaren. Mm. Och sen har vi andra HDMI-kontakterna och USB. De sitter där, men de var ju dragna. Mönstret ligger på andra sidan kortet så att man ser inte så mycket på den här sidan. Har du tänkt på en intressant sak? Alla kontakter som har kontakt med omvärlden, de verkar vara hålmonterade. Hålmonterade är ju bättre för att de fäster, man får mer mekanisk stabilisering av det. Precis, och framförallt de här som man rör rycker och drar i. Kika på en sak på högtalarna, det är ju så att de verkar köpas som en färdig komponent, de här. Mm. Alltså själva högtalarlådan köper man färdig. Det är inte så att man använder tvns låda som någon slags resonansbotten. Eller. Det första vi ser är att här är Sharp som har gjort det. Så det är en Sharp-display med andra ord. En Sharp-display i en Philips-tv. Ja, just det. Men det är väl inte så många tillverkare av displayer heller. Och ett LG-kort hade vi också. Ja, just det. Mm. Här kan vi se att det är 2 stycken kort egentligen. Displayen gick egentligen in på den här kontakten som är här nere. Och sen går den ut till... Ja, det var den som kom från
själva processorkortet. Precis. Och sen går den ut till det kortet, men sen sprids den via en bandkabel över till den här sidan, till det andra kortet. Flexlagret inifrån panelen går ju ut som ett innelager i de här korten då. Ja, just det. Och på många olika ställen då. Nej, vänta, det här går inte in i det här är fast klistrat på ytlagret. Ja, det kopplas ihop. Ja, just det, där, så ja. Det kopplas med såna här fingerkontakter. Just det. Men då kommer vi till den spännande delen, att lyfta på panelen och se hur tjock den egentligen är. De här måste man hålla upp lite. Det här så. Har man ju väntat på. Den är väldigt tunn. Den är jättetunn. Ja. Det känns som ett hårt skrivbordsunderlag ungefär. Ja. Jag tror att det är taktiskt, försäljningsmässigt, att man inte har lagt någon skyddsfilm ovanför. Det är nog en kostnad, tror jag. Ja. Men det kostar mer att lägga en skyddsfilm och sen dämpa den ljuset och eventuellt. Det här var själva panelen som gör bilden. Ja. Och bakom panelen misstänker man att det ligger något som lyser upp. Ja, just det. Så vi får ljus. Och det här ser ju onekligen ut som ett stort ljusbord som man hade till negativ förr i tiden. Ett gammalt hederligt ljusbord. Ja. En tunn plastfilm. En ljusspridare kan man säga. Ja. Någon slags diffusor. Ja, här är själva rören som lyser. Det är klart, vi vill ju inte se rören bakom. Nej, så man måste ju ha spridare av det hela. Ja. Och det är då ser vi den här delningen som ligger mellan de här rören. Och om vi tar fram kraftkortet så ser vi att de här svarta komponenterna som vi undrade först vad det var för någonting. Det är de som ligger precis i samma, de går till varsitt lysrör. Just det. Ja. Så att det var inte mer märkvärdigt än så. Så det här är fortfarande en slags rör-tv kan man säga. Ja, det är ju precis vad det blir. Så. Ja. Det är som en sån här lightsaber. Ja, just det. Från Star Wars. Ja, är det plast eller glas? Ja, det är glas. Har du tänkt på det här när man köper platt-tv? Ibland står det att man kan köpa en LCD-tv eller en LED-tv. Ja. Men det är egentligen fel. Båda två är ju en LCD-tv. Ja. Det borde heta LED-tv eller lysrörs-tv. Ja. Om man ska vara. Ja, om man ska vara riktigt. Ja, man ska vara riktigt. Ja. Så om man tänker sig att man lyckas göra väldigt, väldigt tunna bakgrundsbelysningar. Mm. Då skulle man med paneler, till och med som de ser ut idag, kunna göra nästan en pappers-tv. Ja, eller sätta dem i ett fönster. Just det. Så att solen får lysa igenom. Ja, just det. Det kanske är någonting. En miljö-tv. Mm. Ja. Men bara för att se på dagen. Ja. Och för att summera det hela. Så det var ju förhållandevis lite antal kort i tvn. Om man jämför med gammal tjock-tv sen förr i tiden som hade massor av kort överallt. Ja. Som man knappt kunde ta sig in i. Och sen samtidigt att det här har varit LG-kort i en Philips-tv. Och de andra som vi såg som satt till själva panelen. Det var Sharp-kort. Philips i det här fallet är ju mer en systembyggare. Ja. Som bygger ihop med komponenter. Även högtalarna tror jag var en extern. Ja, då är det bara att packa ner den igen i lådan. Ja. Ja.